Idag besöker vi Jeppo Biogas för att ta reda på hur man tillverkar biogas och till vad den används. Ja, det stämmer. Vi här på Jeppo Biogas så rötar vi då organiskt material från nejden, och det kan då vara frågan om gödsel eller potatisskal eller mag- och tarminnehåll från slakterierna. Och det här blir då till biogas i de här rötkamrarna som ser här bakom mig. Och gasen då får till användning inom industrin för process och för uppvärmning och en del får till trafiken. Så. Och hur är det här efterfrågan och tillgången på det här? Hinner ni producera så mycket som det finns efterfrågan? Eller? No, vi ligger nog i balansen. Att det är nog som. Och det måste man göra, för det är svårt att lagra gas så att man kan inte producera något mycket mer än vad som går åt sig. Men vi ligger i balans och vi ser en ökning på den här efterfrågan på gasen. Nu blir det frågan om trafikbränsle som säkert kommer att öka väldigt mycket de här närmaste åren. Och vi ställer oss för att bli det här en ännu större gasproducent här, så vi har ett utvidgningsprojekt på gång, så vi bygger två reaktorer till nu. Det här koldioxiden som bildas nu då där vårgas förbränns, så den har varit ett grässtrå för någon månad sedan eller förra sommaren. Det är liksom det är från växtriket som allting börjar, och det kan fara via något köttproduktion och på det viset, men det är i kretsloppet, så det tillför ingen mera koldioxid utan den cirkulera. Och det gäller det här metan för övrigt, som man kan tänka sig att metan bildas ju i naturen hela tiden. Att om gödsel ligger och förmultnar ut i naturen så då får ju metan uppe, och det är en svår växthusgas. Så det är bättre att man tar tillvara metanen via en sån här återvinning och använder det i energi än att den far i luften. Så att den här totala utsläppsekvationen, så blir ett stort minustecken framför då det gäller det här utsläppen. Alltså en biogasdriven bil är bästa miljömässigt. Att också om man tankar naturgas så är det kanske lite, inte lika bra som biogas, men att gasdriven bil är bra alternativ för miljön.